Tjena! Swedak här! Välkommen tillbaka till Tomb Raider. Ny Tomb Raider, eller man ska säga. Tror jag från 2011. Jag kommer inte riktigt ihåg vad som hände sist. Som vanligt, det blir ju så när det är så fruktansvärt långa stunder mellan att jag spelar in. Jag är lite nyfiken. Oh, jag kan elda upp den. Men då behöver jag en pinne. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra här, men det står inte här, jag kör ändå. Jag behöver en pinne, jag kommer inte ihåg. Där har vi pilbågen. Ja, men om jag vill ta bort pilbågen då. Så, gjorde man det. Oh, en bok. Ja, men det är ju intressant att läsa. I can't believe we're actually on an expedition to find the homeland of my ancestors. Ever since I told Lara the story of Himiko years ago, she's been hunting for its location. I never really gave it much thought. My grandma's on radio. None of this could actually be real history. My pausa och läs om det som vi vill veta. Vänta, jag kommer inte ihåg. Vi har någon jäkla karta eller någonting. För det är ingenting på M i alla fall. Och jag vet inte riktigt vart de försvann. Det var väl så att vi blev anfallna av lite vargar och sådant också. Mm. Jag vill hitta en pinne så jag kan elda upp den här. Oh, vänta, här står någonting här. Vad är det? Lite pilar bara. Jättebra. Och det är ful. Jag är inte ful. Jag är komplett nykter. Vända. Va? A stronger axe is... Jaha, vänta. Nej, men hon hade ju inte axeln. Axeln. Hon använde ju sina händer. Collect salvage to open. Ja, men jag behöver ju hitta en liten pinne så jag kan elda upp den här. Jag vet inte varför jag ska elda den, men okej, det där är mitt main concern just nu. Det är att vänta. Ja, jag måste hålla inne. Hon hade en pinne. Här springer jag och letar efter en pinne, så har hon en pinne. Så eldar vi upp den här. Jag vet inte riktigt varför vi gör det, men hon kunde väl inte göra det annars. Collect salvage to upgrade weapons at base camps. Se här vad vi lär oss. Var det ingenting mer jag kunde göra här då? Nej. Varför låter hon så förtvivlad varje gång jag springer? Då ska vi se här. Unavailable. Det hade jag som pekar. Hallå? Den klickar jag på. Men varför kunde jag inte titta ens? Nu är du bara elak. Jag kan inte göra någonting här. Här är min muspekare ju. Varför kan jag inte välja något av de andra sakerna här? Där är det ju inte. Men jag vill titta på den här. Kan jag få titta där i alla fall? Jag behöver ju en feta ryxa för att komma in i den där. Ja, strunt samma. Skit i den då. Uppe var? Den? Är det en large gate? Nej, vänta, det är någon. Oj, Q är här ju någon sån här också. Hade jag glömt bort. Och då hittar vi pilar där, men det har vi redan. Där är någonting där uppe i... Oh, där har vi en sån. Det är väldigt viktigt man gör det här, tydligen. Så, då fick jag lite saker här. Varför gjorde jag inte det? Där är någonting här under, ser jag. Det låter ett lik. Han var så inte lik. Japanese no actors could tilt their heads up and down to make the rigid mask. Up and down. Vad sa hon? Tilt their heads up and down. Det gick ju inte på den. Ja, strunt i den. Såna bryr inte med om. Kan du inte kolla om han har något? Nej. Där ligger någonting. Är det pilar eller nej? Lara is having a crisis of confidence. So... Strunt samma. Ni vet vad som gäller. Det är bara pausa om ni vill läsa. Ja, men det är jättebra att jag... Ja, jag vet att vi är dejt där vi ska.
Men vänta, vänta, varför är där... Hmm. Ja visst, jag kan inte spurta utan hon glider lite så här bara. Varför är det så att man kan gå ut här? Det är precis som att det är någonting man kan hitta då. Eller att ja... Att det är meningen att vi ska ta oss ut hit. Så, varför kan vi gå upp... Varför gick vi upp hit? Det är ju precis här vi var. Det var någonting mer som blinkade här tyckte jag. Var det inte det? Nej. Jag är säker om jag tar massa tid på det här. Men jag är så nyfiken på om vi kan uppgradera så att vi kan öppna den där kistan. För det måste ju vara något bra i kistan. Men där står unavailable. Jag kan inte klicka på den. Han klickar bara på skillpoint-sakerna. Strunt samma, vi går vidare. För nu har jag slösat bort 5 minuter helt i onödan. Ingenting jag ska skjuta på eller någonting heller. Nej. För att jag kan inte ha mer pilar än vad jag har. Vänta, vänta. Över det där. Jaha, to light my torch. Den missar vi ju. Ja, men då måste jag ju... Men de var svåra att hitta. Varför såg jag inte den när han... Ah, vänta, där är en sån där. De ska vi ju... Vänta, vänta, den också. Jaha. Det är en jäkla massa pilar överallt. Det är precis som att det är jättemycket saker att hitta här. Wow, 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 wow! Nej, nej, nej! Nej, nej, nej! Nej, nej! Åh, där är en till va? Där ska vara en... Ah! Han skrämde mig! Du skrämde Swedak! Jag tycker inte om dig längre. Det säger han nu. Jäklar, han skrämde mig på riktigt! Där är den. Nej, jag missar. Men det, alltså det är lugnt för att där är en massa... pilar här. Och nu kan vi inte ta fler. Nu har vi fyllt igen. Men det var någonting här också. Det är massa saker hitåt. Ser ni det? Åh. Jag måste göra det för att jag tror att det blir väldigt svårt. Åh, mat. Nej, inte. Dö, dö. Vänta, vänta. Jag har stegen där, men det var inte den jag sköt på. Snabbt, snabbt, snabbt. Ja, men hur jäkla mycket tål du? Vilket ljud. Så. Jag får XP när jag... Oh, är det den jag sköt på? Jag vet inte. Missar jag? Sluta. Sluta fjanta runder. Han ska väl bara ha ett skott till så han död om jag träffar. Jag behöver en datormus som fungerar för mig. Jag ger mig inte, jag ska ha den. Ja, badunk. Förlåt alltså. Ja, men så. Har jag varit här och undersökt? Ja, för det är där vi kom tillbaka till basecamp-grejen. Och små kaniner är där. Det bryr inte jag mig om. Säger jag och intresserat följer den med... Det är någonting där uppe. Med ögonen för att se om jag kan... Jaha, men... Åh, okej, det var där jag klättrade över trädet. Då missade jag den när jag gjorde det innan. Alltså, den här får man göra väldigt, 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 väldigt mycket på tydligen. Kan jag ta fler pilar förresten? Ja. Där hade jag visst inte så mycket som jag hoppades. Men jag måste ner hit och undersöka innan vi går vidare. För att jag tror att... svårighetsgraden ökar rätt markant om jag inte gör det. Alltså om jag inte samlar material och sådant. Nu borde jag ju ha rätt mycket här. Varför måste jag gå balansgång för att komma hit? Jag vill inte bli blöt om fötterna. Mm. Så den här, vi måste ju verkligen komma ihåg att... Ja, nej, jag tänker inte döda er för att ni tar för många skott på er. Är det där uppe han bad mig komma? Nej, men här är någonting... Vänta, vänta! Det är mitt basläge. Nej, det var en annan. Okej, men här...
Jag vet inte. Bengt Bedrup kanske. Pilar. Nej, nu kan jag inte ha fler. Men sluta. Så låter de väl inte. Men här hittar jag ju något nytt. Där hittar vi någonting. Whitman is such a drama queen. Ja, jag orkar inte med de där historierna hela tiden. Borde vi inte kunna häffa att hon måste tända den efterhand varje gång? Och så måste jag hålla den inne. Dum, dum. Så, oj, sorry. Nu ska vi se om jag kan få något bra av den. Nej, det var en sådan bara. Men nu har jag över 100 såna här i alla fall. Det borde ju vara bra, tycker jag, tralala. Ska hon försöka klättra över här? Nej. Tänkte säga vad är det som hänger där, men det var inget jag kunde ha användning för. Och där är ingenting. Så, nej, men då kan vi väl börja. Oh, kanin! Äntligen! Yes! Det borde ju vara snabb XP på dem. 10 får jag bara, men jag tror ändå det är användbart. Så. Vänta. Jaha, det var en sån. Oh, vad du nästan skräms. Se. Nej. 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 Jag hann inte läsa det. Au! Ducka innan. Dumma förbannade vargar. Var till den andra vägen där? Åh. Oh. Ni får inte hålla på så. Tänk på att jag är gammal. Med piece of cake för mig. Ingenting sånt här skjuta på uppe i träden någonstans. Jag vet inte om man behöver hela eller något sådant här. Har vi en sån till. Jättebra. Pilar har vi. Japp. Och sen är det en sån här jag inte kan öppna. Men vänta, det här är en lägereld. Det är perfekt. Jag står du där och snackar med dig själv. Nu ska vi se här. Kan jag uppgradera? Unavailable igen. Vänta nu. Jag har bara 2 saker. Nu är det inte 3 som det var på den andra. Unavailable. Varför kan jag inte få göra det? Jag vill in i de här. Nej. Ja, jag får väl se vad den här farbror Fylkaja vill. Eller vad vi ska kalla honom. Tycker jag inte. Nej, för jag har sett dem förr. Varför då? Looks like it was made quite recently. By those islanders, no doubt. Judging by the wrecks out there, they were once like us. Survivors. I'm a survivor. Yes, well, let's hope we don't become murderers too. See if you can work the other one. The handle's missing. Ska jag trycka på E repeatability? Yes, I am. Oh shit. It won't take the force. I'll have to find something sturdier to turn it with. Must be something around here we can use. Incredible. Ja, nu äntligen. Vänta, varför hade du sån där smygarläge? Får inte skrämma så. Då kan vi göra den här nu. Oj. 50 sådana kostar det. Hur gör jag? Ska jag bara klicka på den här purchase där? Reinforce. Ja, jag klickar där. Så, kan vi... gör den ännu mer. Skills. Jag har en. Är det att jag har en skill? Eller är det att jag... ja, jag har en skill att sätta ut. Nu ska vi se. Där satte vi sist. På survival upgrade. Det är så mycket jag vill ha av de här. Men jag kan sätta ut en till. Där vet jag inte varför det är en. Jaha, det där. Är det för att jag har satt ut på den? Nej, det är att jag blir master på dem och de kan jag...
Nu ska jag se. Focus my lightsaber time to aim deadly shots. Okej. Carry more ammunition känns väldigt, väldigt viktig. Master. För att jag vill kunna bära med mig mer pilar. Och nu har jag inte mer poäng att sätta ut. Så då borde jag ju rent logiskt kunna plocka upp de här nu. Men då borde jag ju kunna komma åt den här. Yes! Och tyvärr då så måste vi ju faktiskt springa tillbaka och ta den andra också. Se hur många vargar som hoppar på oss. Ja. Piece of cake. Det var bara två, va? Ja. Klena små vargar. Men nu har jag ju sprungit förbi en massa såna här ställen med pilar som jag hade velat ta. Jag hade velat ta den här plocka upp pilar saken. Ni vet vilka jag menar. Vart är det jag... Vänta, där är det. Där fanns en skill eller en upgrade som låter mig plocka upp pilar från, tror jag i alla fall, från de här. Varför? Det känns som att den är väldigt onödig. Men där fick jag jättebra. Kolla här, var pilar också. Undrar hur många jag kan ha förresten nu. Ingenting här. Men vad är det jag letar efter? Är det någon sån här... Ingen sån här leta, heter det. Vad är det som låter? Vad är det som knastrar? Jag vet inte. Jag vet inte vad det var jag skulle säga heller. Kom av mig när ljudet börjar låta konstigt. Ingenting där under, ibland är det. Jo, kolla här. Badoing. 5 av 10. Det var inte alls mycket. Jag får upp här igen och se vad det är fjanten vill här uppe på kulelullen. Kolla här med pilar. Jättebra, nu kan vi bära mer. Jag hinner inte se hur mycket jag kan ha. Det måste ju vara någonting mer här omkring, tycker jag. Här är ju lite sån här precis. Pilar. Där kan jag inte ha mer. Men jag kunde ju ta mer nu än jag kunde innan. Men vad sa han? Alltså vad... Shall we give it a go then? Let's do this, doctor. Nej, inte än. För jag hittar saker här. Så, alla de här, det är bara att pausa och läsa efteråt. Varför är här så att jag kan tända en brasa? Jaha, visst det. Jag skulle bara uppgradera yxan, så var det. Då kör vi. Mash, givetvis. Hjälper han till eller jag får göra allting, jag vet inte. Jag vet inte hur snabbt jag behöver göra det här. Behöver jag ens anstränga mig? Och ska ni gå in fast den är på väg ner? Det hade ju inte det jag gjort. Känns som att någonting är gömt här någonstans, men jag vet inte. Yes. Så. Shamanistic, elemental. A woman wields that much power, sooner or later it gets called witchcraft. Tyvärr. Discount anything, even what may seem to us irrational. We still have much to learn about the world. Där uppe är något. You sound like det dit jag ska. It could be one hell of a story, Lara. Not if we don't live to tell it. Sorry om jag mashade den så mycket. Jag hade velat ta mer tid för att utforska i det här spelet. Men det är svårt om man ska göra YouTube på det, för att ni hade ju, det är många som tröttnar direkt när jag börjar mina utforskningsturnéer. Men sen är det också många som tycker att det är jäkligt bra att jag gör det. Så det är lite så här 50-50.
Why is she still being worshipped? This island, it must have once been part of Yamatai. You were right, Laura. Klart jag var. Hon. It's like finding Atlantis. But this is real, Dr. Whitman. We're not standing on a myth. We're standing on a gold mine. Oh. Quickly, your friends are hurt. Yes, probably by them. Get back. I can't be trusted. Oops. You still have a gun. I don't want any trouble. No. We'll come. No. But I insist that afterwards you take us to whoever's in charge. What are you doing? Be quiet. No. I'm handling this. No. No. Please. Blir jag av med alla pilarna och pilbågen och så blir jag arg. just go along with them, Laura. Do whatever they say. Är det bara inte med det? Timinga pistolet. Ryssar? Who are you people? What do you want with us? Laura! If they give you any trouble, kill them. Men då vet vi vilka som är bad guys nu i alla fall. Oh no. Au. Klart jag ska. Men jag vet inte vart. Kan vi få någon indikering på vart vi ska? Jag gör ingenting nu. Nu gör jag kanske. Take cover behind. Men okej. Okay. Anything? Oh, jäklar, det var en där ju. Wow, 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 wow. Another one. Oh god. Ska han flytta sig eller ska jag? Wow, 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 wow. Jo, den där. Här vill vi klättra upp. Det sväng inte in här för tusan. Jäklar. Jag gillar detta. Nej. Okej. Okej, jag gissar att jag smyger in här. No one escapes. Nej! Out! Вылезай! Не трать моего времени! Jag tryckte fel. Nej! Jag var inte beredd på det. Alltså jag hatar de där quick time events. Jag var inte beredd på den. Jag är helt inne i spelet nämligen och följer storyn och massa så. F. Pungspack, pungspack hela dagen. Она тоже была порадочной стервой. Ау! Så, oh! Händerna för er. Ska jag eller ska... Mash left and... Men jag... Fan! Jag hinner inte med på de här jäkla quick time events. Jag tycker de är jättejobbiga quick time events. Men, på det igen. F. Och sen F igen. Och sen ska jag skjuta, sen ska jag basha. Tror jag. F. Och jag behöver inte sikta som med pilbågen. Magen. Så, och sen basha. E. Yes! Det där var... Han lever.
Det här var otrevligt att se. Men där är fler, sluta skrik. Åh, Gandalf! Okej. Jag har absolut ingen aning om vart jag ska, vem jag ska skjuta eller någonting. Kan jag få se en sån här? Oh, Jesus. Jag kan bara gissa att jag ska hitåt. Någonstans. Det är folk lite här var. Det här är ju inget ställe att leta efter dolda saker på sådant. Utan nu är det bara precis att försöka överleva. Där är någonting där. Vad var det? Oh! Au! Blev hon träffad? Jag vet inte. Nu fick jag ammon i alla fall. Okej, nu måste jag nu vara beredd att skjuta, tror jag. Ja, men så... Jäkla många... Hur många skott ska jag... Det är någonting där. Okej, kan jag loota dem? Det kunde jag nog. Jag skulle nog gjort det på handen andra också, men det glömde jag helt bort. Weapons upgrade, bra. Nu måste jag försöka... Oh, jag hör dem bakom. Nej, nervös! Oh! Jesus! Ja, ut. F! Okej, okay, gissa på att jag måste hit. Tar vi upp den här. Som jag inte... vet vad det är. Här har vi... Var är pistolen? Varför använder hon... Vänta. Okej, okay, aha, okej. Okay. Bra. Ursäkta om jag blir tyst. Men det är lite nervöst. Jag är lite koncentrerad. Jag måste ha koll på fiender. Det här spelet är ju jätteduktigt på att helt plötsligt komma med saker som... Uh-oh. Ner. Nej! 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 Nej, han! Nej! Oh. Lever han fortfarande? Nej! Oh. Jesus! Det där var nervöst också. Jag har ingen riktigt bra datormus som fungerar för mig. Tyvärr. Jag hoppas på att kunna hitta någon som är bra för mina händer. Så jag har lite problem med... Ja? Siktarmoment just nu. Oh god, Roth, I'm in trouble. They're killing people. What? Who? Men, I don't know why. Russians. I had to kill some of them. I had no choice. That can't have been easy. Nej, någorlunda lätt tyckte jag väl det var. You've got to warn the others, Roth. Don't worry about them right now. You just do whatever it takes to get to me, Lana. Okej, man kan klättra upp där. Man kan gå det här hållet. Jag vet ju inte vad fienderna är. Sådana är ju väldigt viktiga, har jag lärt mig nu. Dubbelhopp. Vad är det jag ska hitta här? Okej, lite saker här.
Kan jag göra någonting med dem? Alltså ta i sönder eller? Jag vågar inte slösa heller. Här har vi lite saker. Det är bra att jag klättrade upp där i alla fall. Åh, härligt, en save. Får vi se här. Det ser ut som man kan gå ner där, men man kan också gå upp där. Men äntligen. Fast travel unlocked. Det gör du. No. Don't think about it, Lara. Vadå? Jag tänkte ta kontil. Jag vadå? No. It won't help. I don't know what happened to the rest of the crew. I hope they're okay. They have to be. They have to be. I don't know what the hell is going on here. All that matters is that Roth finds a way to get us home. Så, pratat färdigt. Jättebra. Det är dags att avsluta avsnittet här. Jag ser att det blir rätt långt så jag kan få klippa bort en del när jag sprang under i början på avsnittet. Men det ser inte ni om jag klipper bort det. vet ni vad? Jag säger ta ett lugnt, ta ett hårdrock och ha det riktigt bra så ses vi igen i ett annat avsnitt av det här riktigt coola spelet. Det är riktigt, riktigt kul faktiskt. I like it. Ha det bra. Ha det bäst.